Crazy. Kom igen, Bill! Kom igen! Vi är spår! Vad gör du? Vi är spår! Vik är bra! Ja. Vik! Tyst nu, Jonas! Tyst, Jonas! Nej, åh! Åh, mål! Gör mål! Ja. Rising. Vad fan, sluta swisha, vad fan. Kom igen, snor! Kom igen, bara snor! Ja. Fan! Är du? Vi kvinnor. Vi. Vi kvinnor. Man vet aldrig, för de kan faktiskt vinna. Ja, faktiskt. Om inte Vixen gör mål. Ja. Ja. Då kan de vinna. Men om vi gör 2-0, då kan de vinna. Tyst, Jonas. Kom igen. Ja! Det var ribban. Fan, ribban. Jag tänkte. Vet du, var det mål? Tror du? Kom igen, snälla, vi gör mål 2-0. Och där var nära. Nu kommer vi sänga mål. Det kan aldrig bli 20 mer. Ja, det kan vara. 11 kan det vara, men det var 2. Ah, bo! Jag flög den där bort. Ni kan! Lidström! Kör, Lidström! Kom igen, Vi! Kom igen! Sätt in! Nej! Du var nära! Nästan! Du var så jävla nära! Några centimeter! Kom igen! Yo, vi kommer vinna! Kom igen, Snodin! Ta den! Vilken sajt! Är det du? Vad heter det? Vick sängeleven sett på hoppkassen. Kom igen, Vick! Sätt den! Kom igen, Vixen! Nej! Fan, vik, idiot! Ja. Det där kan vara mål! Kom igen, Vi! Vik, snälla, gör mål! Det måste vara 2-0! Snälla, fan!
Men det kan vara 3-0. Mikael, vet du? Hej, han ramlade nästan. Han dissar alla. Oh, jävlar. 20%. Va? Nej, ingen. 20%? Ja. Har du 20%? Ja, det är inte så. Men vad fan, vilka 20 minuter. Ja, eller hur kul att filma? 5 minuter? Ja. Jo, om du filmade 24 timmar, det var det coolt. Men han skulle aldrig kunna 24 timmar. Jag skulle. Nej. Han skulle aldrig klara det. Skulle ingen klara det? Jo, Niklas. Maskor. Nej, det är omöjligt. För en sån här mobil är det omöjligt. Om du skulle ha en TV här, då? Oh, jävlar. Icing. Icing song. I'm a little child, so. Nära domare. Han har gått, han har jobbat som vikarie hos oss på Storängen. Ha. Latin, ja jag känner han. Hej, Edwin. Jag känner när Latin, vet du, han. Han är orange. Han har jobbat som vikarie hos oss på Storängen. Jo, den var på YouTube. Nej! Vad skulle ni göra?